Bra, Jimmy. Hur gjorde du? Jag räknade ut det genom att använda mitt intellekt. 200 IQ. Förklara nu för mig som är pleb då, hur du gjorde. Nej, du får lista ut det själv. Jävla svin, det är omöjligt! Ja, då... Fan, ta det. Det är ju så. Ah, okej, okay, men det är easy. Det är ju så man ska. Duktig. 200 IQ. Mm. Fan upp där med dig och Notch. Den här också. Jag vet inte alltså om den här. Jo, den här är ju fel. Jag ska anta att den här blomman ska vara. Ja, den är ju helt klart fel. Ja, det är ju viktigt att fixa den. Ja, där var det. Ja, men där kan det inte vara ju, för du måste välja två på den. Ja. Nej. Är det bra nu? Du suger, låt mig. Fan, ta det. Det var ju fan skitlätt. Det var ju precis som jag tänkte sig det. Nu vart den ganska fin. Problemet är bara att det är åt det här hållet som den ska synas. Det här är ju rummet som den hör till. Jag ska fan göra det. Jag kan bara trolla den här överst. Vad? Men knullman. Sätt stopp. Ja. Duktig jävla idiot. Men då betyder ju det att... Men vad fan? Nu går det ju inte längre. Kukas. Ja, det går inte för att det är det här jävla golvet här under ju. Jag tänker att den liksom tror att den... Det är så lätt att skylla på. Åh, kolla in Göra, jag är klar för dig. Alltså IQ 200. Jag lärde ju dig hur man skulle göra, men du, jag lovar att... 200. Det här går ju. Fan, du har ju snott den här mina nu. Sätt dit den där då. Gör det bara. Gjorde du det? Nej, du fan. Jag visste att du inte skulle klara det. Nej, jag tänker inte ge något gratis. Jag vill bara visa att jag... fan. Du vill visa att du... En av fyra har du, Göran. Alltså, vad fan. Så jävla nob. Alltså, du kan inte det här heller, så att du borde bara ha köpt den. Ja, det här är typ världens enklaste Rubiks kub och du klarar inte. Sätt dit den där då, annars så går jag och sätter eld på ditt hus. Sätt dit den nu. Du får ett försök på dig. Du... Va? Åh, du är så jävla... Åh, wow. Alltså, det problemet stirrar dig i ansiktet, säger jag bara. Det... Men de här sätter sig för fan så där. Jag antar att man måste ju så här då. Oh!